Alternativet som tävlar för Arne med en på. Och så är det Kim Granato som är på en fjärde plats och han har haft. Och så är det Marinette Andersson med sin skärknutiga Saber Anrappen 112. Maria Jansson ligger på en sjätte plats med den Maria Granfors som är med klubben Eskilstuna FK. Som har fördelen på att inte ha någon bil framför som kastar upp skit som är nog med att solen kommer att lysa rakt in i ögonen på när de kommer runt i den här svängen. Och så är det Henriksson Lappen då med starten med 99 som ligger på andra plats med Jansson som ligger på 3-4. Kört halva finalen, mer än det, hon har stått bara ett varv kvar.